Här är ett lugnande besked till alla amatörrimmare. Det viktiga är inte rimmet och resonen utan känslan och inspirationen. Ett gott exempel på detta är den låt eller trall som skapades midsommarnatten 1873 då Pippar Antons äldste son, den kvinnfolkstokige Erland, Sädes Erland kallad, jagade Stinbritta Victoria Persdotter från Sjugareby till Nusnäs sjungande: Ojkan pojkan filididimtam kuttan tuttan filidididam. Ojkan pojkan filidididimtam snuskan buskan filidididam. Ojkan pojkan filidididimtam kuttan tuttan filidididam. Ojkan pojkan filidididimtam snuskan buskan filidididam. Ojkan pojkan filidididimtam kuttan tuttan filidididam. Ojkan pojkan filidididimtam snuskan buskan filidididam. Ojkan pojkan filididim tam kuttan tuttan filididim tam. Ojkan pojkan filididim.